Ja, men då får vi peppa upp oss, Kerstin. Ja, okej. Välkommen till Bauernpodden. Jag heter Ines Abrahamsson, jag är journalist, jobbar som rektor och är författare och förstås handledare till Bauerns teori. Och vid min sida har jag. Kerstin Sofia Andersson. Jag är beteendevetare och ekonom och har jobbat som handledare utifrån Bauerns teori under väldigt många år. Båda har vi haft nytta av Bauerns teori, både Mm. privat och yrkesmässigt. Och vi har startat den här podden för att vi tycker att för få känner till teorin. Vad är det för någonting som du har tyckt var viktigt med Bauern? Vad har han gett dig? Ja, alltså det har ju flyttat perspektivet från individen, från mig som ensam individ till mitt stora sammanhang som jag är beroende av. Och för mig har det varit väldigt viktigt att förstå vilka strategier jag fick med mig, vilka förväntningar som låg outtalat på mig som redan från liten bebis. Har ju Mm. styrt hur jag fungerar i vardagen och på ett sätt som jag inte har varit medveten om. Och tack vare Bauerns teori och hur man har tittat på det här så har jag förstått känslan av det sammanhanget då. Och jag tänker att det här har man ju pratat om väldigt mycket i annan forskning, hur viktigt det är att förstå sitt sammanhang. Mm. Man har inte tittat på familjen och släkterna och Nej. som finns med i det. Precis. Där är han ju unik, Mary Bowen, att han går från att hålla koll på sammanhang horisontellt, alltså går han uppåt i det emotionella systemet, i släktsystemet. Det är han ju ny, han är ny med det synsättet. Tydligt ta reda på det emotionella sammanhanget. Alltså vad händer omkring människan som har konflikten och så i det, ja, runt omkring. Och när vi pratar emotionella sammanhang i Bauern-teorin så pratar vi inte om känslor primärt, utan vi Nej. pratar om de här instinktiva reaktionerna. Och för Mm. mig var det ju också en grej. När man ska gå handledning eller lära sig mer om Bauerns teori så handlar det inte om att man ska bryta ihop och komma tillbaka, utan det handlar mycket mer om att förstå både styrkor och svagheter som man har inprogrammerad. Mm. Mm. Och att man använder sig, alltså det var faktiskt en sak som verkligen, jag hade ju jobbat med handling med människor tidigare under ganska många år, men att man satte fokus mot fakta omkring i det sammanhang jag fanns. Och med hjälp av fakta kunde man börja förstå hur människor hade reagerat. Så det var liksom inte att man gick in och börja titta på vilka svårigheter. Jag har ju själv gått i annan terapi där man pratar om känslor och varifrån de kom, men inte med fokus mot fakta i sammanhanget. Det tyckte jag var väldigt avgörande för mig när jag började arbeta med det som handledare också. Och det kan man ju säga att det är ju inte så att man inte förstår känslor eller att man inte ska känna känslor. Men det handlar ju om att förstå varför det blev som det blev. Just Och det. också hur förutsägbara vi människor är och hur förutsägbart det blir i vissa system att man gör en si eller en så. Mm. Och jag kan tänka på, om jag bara tänker på min egen del, så till exempel så var det ju förbjudet att inte vara smart och ganska duktig. Eftersom i våran historia så hade vi en farfars far som borgade bort ett hemman kan man säga. Och det är klart, ifrån och med det fick du inte göra några dumheter. Nej, precis. Och det intressanta var att ingen har pratat med mig om det. Nej, och det är ju också en, vad ska vi säga, en överlevnadsstrategi. Det är ju tystnaden. Och som man, hur genomgripande det har varit, alltså att man tror att man ska vara tyst om svåra händelser, att då försvinner de. Medan det är ju faktiskt tvärtom, då ökar ju pressen istället. För man läser ju ändå av att någonting har hänt i det sammanhang man är. Och med de människor man är beroende av. Kan du ge några exempel, Kerstin, ifrån? Ja, verkligen. Det kan jag göra. För jag har levt i en familj och med en mamma som dels förlorade sin mamma när hon var 12 år.
Och sen också att mina föräldrar separerade. Ingen gång har min mamma någonsin jag visste inte att jag hade en mormor. Jag visste inte namnet på henne. Hon hade alltså försvunnit när mamman då var inlagd på sanatorium själv för TBC. Men att hon kunde ta upp att mamman hade dött i samma sak, det fanns inte i våran medvetenhet, någon av oss. Och det här har jag ju fått jobba jättemycket med, att ta reda på vad som egentligen hände. Och så vilken befrielse att förstå det här. På vilket sätt befrielse? Ja, att jag börjar förstå att det handlar inte om att hon inte såg mig, utan det handlar om att hon själv var så otroligt hon var ju fortfarande i sorg. Hon hade aldrig egentligen fått sörja ordentligt. Hon hade distanserat sig från de smärtsamma händelser som hade hänt i hennes barndom. Och Mm. kunde inte, det var så smärtsamt. Och morfar gjorde ju exakt likadant. Han tappade ju sin hustru. Morfar stod mig ju också så nära. Han pratade aldrig om detta. Vad hände när du fick veta? Ja, det har ju varit en otrolig förändring i mitt liv, verkligen. Att ha en tillit till mig själv, va, och se mig själv inte som att jag, att jag var värd någonting. Jag förstod ju att det här smärtsamma, jag förstod min mamma också på ett helt nytt sätt. Kunde se varför hon gjorde på det sätt som hon gjorde. Inte att hon bara alltid var tyst och inte delade med sig och så, va. Jag har ju Så det förstått. var otroligt avgörande för mig. Mm. Nu Jag har, var jag ganska gammal när jag också hittade igen det här. Men det har ju ändå varit otroligt viktigt, både för hur jag har kunnat förhålla mig till mina egna barn, att jag är mycket mer öppen. Även om jag har ju ärvt hennes beteende. Jag har ju också varit tyst. Så att när jag börjar fatta det där har jag ju kunnat medvetet, jag får faktiskt ta mig själv i kragen och tänka, det här behöver jag ta upp med mina barn. Det här behöver jag berätta för mina barn. Så de vet om historien och inte behöver hitta på och fantisera om vad egentligen som ligger bakom min tystnad. du har berättat att du har haft att du hade depressioner före. Mm, Kan just det. du säga något om det? För du har, Ja. du har kopplat det till förändringen, har du kopplat till Bowens teori. Kan du säga något om det? Ja, absolut. Det var ju alltså, det är ju så intressant att börja kartlägga sitt eget liv på det här sättet. För jag var på något sätt så tudelad. För utåt sett så var jag ansedd som otroligt kapabel och kompetent och gott självförtroende och allt det här. Medan jag brottades med, jag utvecklade ju depressioner som jag fick söka hjälp för. Och jag förstår ju så väl hur idag förstår jag ju hur hur det har uppstått där. För att jag hade en mamma som var sjuk från det jag var 5 år. Och fokuset mot henne, det var henne jag skulle se och då blev jag belönad. Om jag inte såg henne, då var hon bara tyst. Alltså jag fick ingenting tillbaks. Så att jag blev ju ingen i princip om jag inte såg andra människor. Det var ju väldigt tydligt. Och det urholkar ju ens självförtroende, eller självkänsla i alla fall. Och det här brottades jag ju med ända upp till jag gick i terapi, psykodrama och så vidare. Men mycket, och det var ju hjälp för stunden, det måste jag säga. Men det var ju när jag fattade att just det här som jag sa tidigare, att min mammas tystnad hade inte med mig att göra, utan det hade att göra med hennes smärta och hennes sorg som hon inte kunde röra i. Och förmedla till oss vad egentligen som hade hänt i hennes liv. Och det hjälper ju till att då blev jag ju någon. Då förstod jag ju plötsligt. Jag kunde i alla fall börja se på mig själv med andra ögon. Inte att jag var bortvald i alla fall. Jag tror att de flesta människor känner igen sig på något sätt i det här som vi berättar. Mm. Min historia, den är ju att jag blev ju född in i en familj som har varit verkligen i kris. Och i den här Bowens teori så
pratar man ju om att man ska se hur det var i familjen 1,5 år före man föddes och 1,5 Mm. år efteråt. Jag kan säga att de var på väg att separera, så om inte jag har blivit till så skulle de ha varit separerade. Ja, Och när jag, just det. och när jag frågade min mamma hur kändes det, så tänkte jag ju förstås på hur kändes det att bli med barn. Och då svarade hon, du gav mig ändå tröst. Ja, Så att jag förstod att min uppgift från bebis var att ge mamma tröst. Och jag hade en god och fin och snäll mamma som de flesta mammor är. Men det blev ju också så att att jag hela tiden skulle se till att atmosfären var bra, att det var trevligt runt mm. omkring mig. Jag blev ju liksom den som lättade upp stämningen i allt. Och jag blev också den som bar runt på människor runt omkring mig i vuxet liv som kanske inte ens ville bli buren. Jag trodde att jag skulle rädda Gud och alla. Ja, Eh, precis. För jag tänker det att vi utvecklar ju då direkt så tidigt vi har ju utvecklat, både du och jag, en sån otrolig förmåga att kunna se vad människor behöver. Genom att det var det enda fokus som belönades. Och det är ju ingen tillfällighet att både du och jag arbetar med det vi gör. Att våran förmåga och lyhördhet mot andra människor har ju hjälpt oss i våran roll som handledare. Och idag kan jag ju göra det på ett professionellt sätt, men förut så gav jag ju upp för mycket, och du också. Jag tänker, och så fort stressen steg så var det var den lösning jag hade, det var att se vad som behövdes utanför mig själv. Jag nej, tänker, en del i den här teorin är ju stress. Alltså han fokuserar ju mot både kronisk stress. Jag tänker, för dig är det ju så tydligt när du berättar om din farfars far som gick i konkurs, hur man bär med sig stress från generationerna innan, alltså den kroniska stressen som också faller ner på oss, även om vi ingenting har gjort i det sammanhanget när den uppstod, så får vi bära den ändå. och jag ska berätta mer i kommande Mm, avsnitt om min farfars far, för det var ju inte så att mm, det var en slump, utan det var ju många faktorer runt omkring det sammanhanget också. Så att de här podden som vi nu gör, den kommer att handla om de 8 koncepten, och sen ska vi avsluta med lite övergripande delar. Vi kommer säkert att göra några avsnitt till, men det kommer att börja med de här 8 koncepten. mm, just det. Och vad har man för nytta av det? Ja, vi kan väl säga vad vi har för egna erfarenheter då av att arbeta. Ja, om jag ser som handledare så har det ju varit fantastiskt att arbeta med en metod och teori där vi hela tiden jobbar utifrån fakta. Och Mm. där deltagarna verkligen blir delaktiga. Det är inte så att jag står och talar om någonting som kommer vara bra, eller nu lär ni er det här och tar med er det. Utan de arbetar med fakta i sitt eget sammanhang och ser då också konsekvenserna av vad som har hänt i det sammanhanget. Och det är en livslång läroprocess som jag introducerar i med de deltagare som har ingått i grupperna mina. Och det är ju samma för mig själv. Idag, vi behöver inte prata om ålder, men om jag ser, jag lär mig dagligen nya saker utifrån det här synsättet, att när jag får ny fakta så kommer det upp saker som gör att jag förstår vad som har hänt omkring mig i mitt nära emotionella system. När jag Ja. har anledning så tänker jag det att sakta men säkert, så genom att förstå de här koncepten, så förstår man hur de interagerar med varandra. Att man kan inte bara säga att ja, men de där två är det är en typisk triangel, utan man tittar på flera saker, projiceringar och trianglar och över och underfungerande och så vidare. Och då Mm. när man börjar få det här rastret att analysera med, så blir man ju mindre reaktiv. Man kan ju faktiskt gå hem och sova på saken ibland. Mm. Jag tror väl aldrig jag gjorde förut, utan jag ville att man skulle lösa problem på sekunden, och det var ju för hur jag var danad sådan. Och sen så tänker jag också konflikter. När man har förstått hur förutsägbar vi människor är, så kan man ju till exempel få hjälp att analysera konflikter på ett Mm. annat sätt. För det är Mm. ett visst recept som ingår i varenda konflikt, och det kommer vi ju att komma in på senare också. Ja, just det. Nej, jag tänkte det att lösningen
Det handlar ju hela tiden om att flytta fokus från individen till det till det sammanhang som jag är beroende av. Och det är viktigt att lägga till, för många frågar ju var går gränserna för de här emotionella sammanhangen? Och det är ju där det finns ett beroende. Och det första är ju familjen och den allra viktigaste. Men vi tar ju med oss det, så vi är ju beroende på arbetsplatsen. Vi kan vara beroende bland våra nära vänner och så vidare och så vidare. Så vi tar ju med oss det här förhållningssättet som vi är präglade i vårt ursprungliga sammanhang. I allas andra sammanhang som vi är beroende av i livet. Och genom hela livet skulle jag vilja säga också. Så mer om det kommer vi prata vid nästa avsnitt. Vad ska vi säga? Tack och hej! Välkommen ja, åter.